Ja, vad är grejen med Blanche? Det är det som mycket av pjäsen handlar om. Det är mycket vilket narrativ man håller upp för andra att se. Det är lite som en sån här som man vrider på, vad heter det? En sån här som ändrar sig hela tiden. Kaleidoskop. Nej, ja, och kaleidoskop. Att det är liksom vart efter vilka människor hon träffar och vilka nya spelregler som kommer in, så formar hon om sig till någonting nytt och fantastiskt. Men bakom det finns ju en otroligt komplex och ganska ensam person. Ganska rädd person. Jag undervisar i gymnasiet och jag har oturen att undervisa i litteratur. Är det en rolig pjäs? Jag skulle säga ja. Därför att det är också otroligt roligt att titta på människor som hela tiden håller upp så mycket fasader inför varandra. Och vad är det man inte säger hela tiden? Och vad är det man råkar säga? Och så blir det bara, de är ju också så här bedusa.